Hej på er. Nu ska vi köra ett ganska enkelt pass med någon man känner. Så man kan göra passet ihop. Medan Lilleman kör sitt pass där nere så kör vi vårat. Genom att bara använda varandra som styrka, som träning. Första övningen, korsa händerna. Är du redo, Anna? Kör vi vanlig benböj. Här kan man köra till den andra tröttnar och inte orkar någon mer. Eller så kommer man överens om när man slutar. Lite kamp kan man säga att det blir. Exakt, parterapi. Så det är skönt att göra. Vi börjar med en helt vanlig benböj. Man fattar varandras händer och går ner och kör en benböj med varandra. Härligt! Sätter oss ner. Kör vi en rodd. Där vi liksom har benen bredvid varandra. Och så börjar du dra. Här gäller att bromsa varandra så man får till lagomt. Och lite snill. Där kom din jäkla familjekant. Lägg oss ner bredvid varandra. Nu gäller att flytta rumpan med varandra. Så vi lyfter upp och byter runt. Och hoppar runt. Då kör vi det ett tag. Få skön aktivering mage. På vaderna eller bena. Det är därför jag sätter mig ner och ställer mig upp. Så gå ner. Så båda hjälpas åt lite här. Och så går vi upp. Exakt. Ja, kan vi byta? Allt det här hjälper inte att man är motståndare mot varandra. Utan man ska försöka hjälpa varandra så att man får ta i på lagom rätt nivå. Så gäller man att lyfta varandra upp. Sen gjorde vi höftcirkel. Ta runt här. Det kan man göra. Raka med. Kan byta håll. Härligt. På de här kör vi inte så mycket tids. Att en viss tid, det kan man också göra. Ja. Men man kan också köra till man på någon sorts känsla. Nu räcker det. Ja. Och sen den sista, benböj med personlig vikt. Är du med? Ja. Härligt. Och så går vi ner. Och så går vi. Det här är viktigt att vi gör väldigt många antal av just den här övningen. Så det här kan vi, här ska vi hålla på ett tag. Ge en kvart, 20 minuter kanske. Här då. Bra. Bra byta. Ja, tack. Ja. Biffen. Man kan köra på ett ben. Tack. Följ ihop. Ja, bra pass. Tack. Bra jobbat. Kan snurra flera varv på dem om man vill. Med hjälp av varandra. Skönt att båda bara, nu gör vi det här. Sen fortsätter vi bra. Fredagsmyset. Exakt. Lycka till.